Laila Bagge starka ord från Hans Wahlgrens begravning, finaste jag varit på. Hans Wahlgren är förd till sista vilan. Vänner och familj samlades för att ta farväl av den folkkära profilen. En av dem som var på plats var Laila Bagge. Det var hösten 2023 som Hans Wahlgren fick beskedet att han drabbats av obotlig cancer. Läkarna meddelade då att det kunde handla om veckor eller månader kvar. Det blev väldigt omtumlande. Då sa de att det handlade om veckor eller månader. Och han fick 7 månader faktiskt. Det är en jättestor sorg, men vi har också hunnit säga allt man vill säga. Vi har verkligen varit tillsammans som en familj och kunnat stötta varandra i den här sorgen, har dottern Pernilla Wahlgren berättat för Expressen. I maj 2024 somnade hans tillsant in i sitt hus på Norra Långö. Sedan hans bortgång har familjen Wahlgren fått otroligt mycket kärlek, och det råder ingen tvekan om att hans bortgång påverkat många människor. Laila Bagge om begravningen, finaste. En av dem som var på begravningen var Laila Bagge tillsammans med sin son Kit, som hon har tillsammans med exmaken Niklas Wahlgren. Hon beskriver begravningen som oerhört vacker. Det var den finaste begravningen jag varit på, säger Laila i radioprogrammet Riksmorgonso. Det var glädje, humor, tårar och fina tal. I kyrkan fanns också en sista hälsning från Hans på de lappar som fanns utplacerade. Det stod vad han alltid sa enligt Laila: det var kul så länge det vara, Hans. Efter begravningen samlades familj och vänner i det stora röda huset. Spelade barnbarnens luttar, som du önskade. Hans önskan var bland annat att alla skulle ha ljusa färger och att barnbarnen Benjamin och Bianca Ingrosses OBS låtar skulle spelas. Vi var alla klädda i ljusa färger, precis som du ville. Och vi spelade Benjamins sång om vårt älskade röda hus, och Biancas blomstertid, som du önskade, skriver Pernilla på Instagram. Att en sådan sorglig dag ändå kan vara så oerhört vacker, kärleksfull och ljus. Och att du bjöd oss på sol denna annars utlovade regniga dag, när vi förberett för mottagning utomhus på ditt älskade Långnö, efter begravningen,